Hei på er godt folk, Mats og Oi her. Og vi tenkte gjøre en liten uppföljning från våran kolonilott. Och det är nu mitten på augusti och vi bor fortfarande kvar här. Det fick bli en dusch ute istället. Jag tänkte först att jag skulle sätta in en duschkabin på toan. Men jag ändrade mig för jag ville inte riskera att få fuktskador. Jag har gjort om odlingsbäddarna här sen sist med tre rader istället för två. Och så här såg det ut från början. Och nu är det betydligt enklare att komma åt. Min mor är här och hjälper till och planterar om jordgubbsplantorna. Och de ska få en egen pallkrage. Och oj, sår rädisor. Vi får vindruvor i år också. Och nu har det blivit dags för kvällsmat. Oj, ska laga mat på thai-vis. Han heter Gunn. Det här sättet att laga mat får kallas för chim chum i Thailand. Och jag har kokat en buljong med olika kryddor som maten tillagas i. Och råvarorna väljer man efter tycke och smak. Chim.
ชาบูชาบูจิ้มจุ่มเม็ดอันใหญ่มากยังไม่ได้สมอกกับซุปน้ำซุปเลยเป็นยังไงนกกระเพาะจะสตาร์ทไหนมีการใส่ที่สตาร์ทที่จานเอาที่นี่จะบอกว่าซุปปลาธรรมดาอือตันชีดเลยเวลาที่ดูด้วยตันอือเฮ้เอาเชฟใส่ลงไปโคกันตันย้อยเราคุกไปอยู่ใส่เยอะๆกับเอ็นกลมไปใส่เอ็นฮาป่ะจ้ะข้อหรือว่าใส่ที่หลังข้อหรือว่าไอ้นั่นง่ายอยู่ทำไม่ได้ so โอ้ยร้อนso มาทานทอดที่ต้นนูดเหรอสูว่าหรือเดี๋ยวนะรู้สปินาทสปินาทลวกลวกสปีนอทเฉยๆเอาอันนี้จุ่มๆแจ่วเจ้าแจ่วเจ้าแจ่วเอาสมอกกันมาใส่ใบกระเพราหน่อยมาเสริมกันนิดหน่อยน่าเสียดีครับอืมไม่ก็ต ชิลลี่ซอสอ
Vad har du i nu då? Selleri. Selleri. Selleri, selleri. ใส่ใบกะเพราที่นี่สับไหลได้Ja, det var allt för den här gången. På återseende från Mats och Aj. Tack. Skål på dig. Tjockt i krapp. Hej på det, tror jag.